Hej och välkomna ska ni vara till Frihetsnytts nyhetssamtal. Idag kommer vi kommentera en nyhet om en kommande rättegång som kommer äga rum i USA preliminärt den 2 oktober. Det är rättegången mot Sam Bankman-Fried vars företag, en kryptobörs, gick i konkurs här för en tid sedan. Vilket orsakade att en mängd sparare förlorade miljardtals dollar. Nu har det visats att i den här kommande rättegången så finns det en åklagare och en domare som har starka kopplingar till både familjen Clinton och George Soros. Och med mig idag i studion här via länk så har jag experten Carl Lundström. Varmt välkommen hit. Tack så mycket. Vad är dina kommentarer till de här kopplingarna? Att både åklagaren och domaren har de här starka kopplingarna till familjen Clinton och till George Soros som är en mycket känd internationalist. Det här är ju alla de här, både den åtalade och åklagaren och domaren är ju medlem i ett politiskt kotteri och domaren och åklagaren har en historia av politiskt missbruk av sina ämbeten. Jag tror att den där bankman, han kommer att klara sig ganska bra genom den här rättegången. Men när man utser en domare, normalt sett så gör man det via lottning. Har det skett i det här fallet? Jag vet inte exakt hur det går till i USA, men det är förmodligen samma som i Sverige. Att man ser till att lotta ut målen på domare i en rotel. Det fungerar inte alltid i Sverige, det kan jag själv intyga. Men den här roteln, alltså det här distriktet i New York som domare Kaplan kommer ifrån, det är känt som ett politiskt träsk, så det kanske inte spelade så stor roll vem av domarna i det där distriktet som hade fått det här målet. Det hade slutat ungefär på samma sätt i alla fall. Och om man tittar, Sam Bankman-Fried, han riskerar ju 115 års fängelse. Hur stor tror du risken är att han faktiskt får 115 års fängelse? Jag tror han är ute inom 5 år. Anser du att det finns några risker för det demokratiska partiet om Sam Bankman-Fried skulle dömas? Han har ju ändå enligt dig bidragit med ganska stora summor pengar till demokratiska partiet och han har också utlovat väldigt stora summor pengar. Jag tror du nämnde 1 miljard svenska kronor eller var 1 miljard dollar. Finns det några risker om han döms för det demokratiska partiet tror du? Nej, det tror jag inte. Det här är ju inte en ekonomisk fråga. Mannen har haft gott om tillfälle att smussla undan och dirigera om de här stulna pengarna så att de hamnar i de politiska läger där de ska vara, där de ska till. Men det handlar ju om att det här kotteriet vill ta hand om sina egna och naturligtvis hjälpa den här medlemmen, kan vi kalla honom för, till att komma så lindrigt undan som möjligt. Carl Lundström, du ska ha tack för att du var med oss här idag och jag vill också tacka er lyssnare att ni var med oss och så ses vi samma tid imorgon. Tack så jättemycket. Svenska Bok- och Mediemässan är Sveriges största och viktigaste forum för en fri och ocensurerad debatt. Bokmässan har också en egen tidning som kallas Frihetsnytt och den tycker jag att du ska prenumerera på till det facila priset av 45 kronor per månad. Prenumerera nu.